Ringkeps? Nej. Vart är Ringkeps då? Vi går innan. Det luktar bajs. Har det gått fasta det här eller? Det gör det på riktigt. Det gör det. Alltså, jag är seriös. Välkomna, välkomna, vi är just nu i Danmark, Köpenhamn, Kopenhagen, Kopenhagen-Wolf, eller vad heter det, säger slaget? Jag har ingen jävla aning. Vi är i Danmark, det är vi. Alltså det tog typ 50 minuter för att flyga ut, 50. Det stod det skulle ta typ 1,20 va? Ja, typ alltså. Ja, det tog typ 50, jag liksom bara blinkade sådär framme. Skitking. Vi är på hotellrummet och som vanligt gör man alltid en liten tour. Och så börjar man alltid med den legendariska toan alltså. Fast den här toan är dålig. Den luktar skit. Den luktar... Klor blandat med... Ja. Jag vet inte vad. Nu gör vi en massa kakgrejer för jag käkar så här mycket kakor till er. Du har käkat typ 50 000 kakor. Jag har satt och käkat en efter en hela tiden alltså. Ja, det här är badrummet. Eller fan svart om tänderna. Ja. Badrummet fan inte mycket att se. Så här är bara... Svart om tänderna. Vad kacklar de? But I want to, Skitsamma, här har vi typ hela rummet. Det var inte så jävla mycket mer. Och det är fucking bästa utsikten. Vi har en dubbelsäng och vi har en Philips TV på, vad ligger där på? Kanske 32 tum? Ja. Ja, skulle nog säga 32. Du, men vad säger du om den legendariska utsikten? Ja, den här viewen är ju helt amazing. Där, vad fan är det här för något? Man kan lägga kläder på och sitta typ på. Nej, sitta inte på det. Jo, man kan göra det. Kolla. Ja men kolla här. Här kan man jumpa. Nej, det är om man är trött. Okay. Nej, alltså kopplar utsträng. Oh shit. Kan man verkligen ladda det där då? Ingen vet. Jo, men jag tror man kan ladda det bara där, grejen där under det bara så här. Det kan bli kortslutning och då bara explodera i det där rummet. Blunda. Har du blunda? Ej, det kanske går. Knas! Det går. Jag laddar den. Ja. Jag laddar den. Jag har 1%. Vad ska vi göra nu då? Det firar med min kaka. Det firar med din cookie. Ja. Vad händer nu då? Nu måste vi chilla. Vilka lirare alltså. Vi ska röra donken mitt i natten. Vi ska inte 24-7 donken och bara dit mitt i natten. Försöka donken. Jo. Oh my god. Kolla det här. Graffitin där uppe på taket. Knas. Sådär gott folk. Nu är klockan... Så mycket som... Klockan är 13 minuter över 12 och vi har käkat middag med de vi är här med. Och jag filmar ingenting där för att jag känner att det är, ja, man går inte och filmar på en restaurang kanske. Eller jag vet inte, kanske man gör. Gjorde jag va? Ja, skitsamma, jag gjorde inte det. Jag har inte filmat så jättemycket, jag ber om ursäkt för det. Men den här dagen har varit lite så här, det har inte funnits så jättemycket att filma. Vi har bara tagit flyget till Danmark och bara inte gjort ett skit egentligen. Bara varit på hotellet och käkat liksom. Klockan är 13 minuter över 12 nu. Efter man har gymmat så måste man käka någonting. Och nu är det ju liksom läggdags. Jag kommer inte käka någonting först frukosten. Och jag känner att jag måste käka någonting. Så jag letar upp en donken, en 24-7 donken. Som är 1,5 km ifrån. Så jag ska vandra dit själv. För Teda vill inte följa med. Nej. Teda och min brorsa, för er som inte vet. Och jag vet inte, jag tror inte jag tar med mig kameran. För jag vill inte gå och vlogga själv. Jag vill inte gå in på donken med kameran själv. Bara tja, tjena. Jag lämnar kameran här då. Men jag kommer filma lite på Snapchat. Så ni som har mig där, ni får se. Har ni inte med det, alla med. Samuel STRO. Nu ska jag sova. Ja. Hejdå. Samuel. Samuel, sover. Jag måste filma nu. Nu jävlar här. Hallå, vakna nu. Jag kommer hoppa på dig. Nej. Jo. Fuck you. Klockan 9. Vad du säga? Fuck you. Fuck you. Ja, skitbra. All right. Tja. Ni kanske undrar nu varför vi inte har filmat någonting nu när vi är i Danmark. Vi har varit här i 3 dagar nu med idag. Och ni kanske tänker bara, vad fan, filmar ni ingenting? Och grejen är att jag är här, jag åkte till Danmark för att göra en inspelning med Splay. Och det har tagit så mycket tid. Vi har gått upp tidigt på morgonen och kommit hem sent på kvällen. Och då har vi kommit hem sent på kvällen. Då har det bara varit att käka middag och sen gått och lägga sig. Typ. Du har liksom inte fått filmat någonting under själva inspelningen. Nej, jag får inte vlogga någonting som händer under inspelningen. För det får ju liksom inte jag visa. Och grejen är att jag vet inte vad jag ska filma. Vi kommer hem så här 9:30 på kvällen. Då är det så här middag. Och sen är vi klara vid så här 10:30 typ. Och då är det liksom...
Då, vad ska jag vlogga då? Ska jag gå ut på stan själv då och vloggen är helt tomt, helt dött och öde, det finns ingenting att göra. Så jag har inte kunnat vlogga någonting. Finns verkligen ingenting att vlogga, jag har inte haft tiden. Och jag vet inte vad vi ska göra riktigt, för idag kommer vi inte heller kunna, jag vill testa pölse. Alltså vi ser om vi hittar någonting på flygplatsen om det. Pölse? Ja. Samuel testa pölse, det var det jag ville göra. Så jag ber om ursäkt för det, men det är därför, alltså hade ni varit här och varit med oss, då hade ni förstått det 110% varför det inte går. Men jag kan tänka mig att det är svårt för er att fatta nu. Jag bara, vad fan, du kan ju bara ta med kameran och filma lite. Men det är verkligen så. Det går bara inte. Men vi får låta Danmark någon annan gång att filma. Men just den här gången gick det. Vi vill filma på flygplatsen igen då. För grejen att många trodde att jag åkte till Danmark bara för att vlogga. Men det gjorde jag inte. Jag åkte till Danmark för att göra en riktig inspelning. Så att jag vloggade skulle vara en liten extra grej som skulle komma upp på min kanal. Jag tänkte så filma lite då och då. Men jag trodde jag skulle få mycket, mycket mer tid till sånt. Men tyvärr inte. Så det sög ju. Yes. Men jag kommer i alla fall försöka filma lite idag. Vi får se hur mycket jag tar med er. Men någonting i alla fall, lite, det kanske blir en liten vlogg, en liten Danmarksvlogg. Så flygplatsvlogg. Ja, det är den alltså. Men vi får se vad den här videon har att erbjuda. Peace. Ja, vad händer? Vloggen, ja. Sample Boys vlogg. Sup, bro. Kom hit. Ja. Vad händer? Tjena. Vem fan vill du? Jag är livrädd. Jag är jätterädd. Ja. Känner du? Jag känner, det är chill. Allt för... Jag klarar det här enkelt om jag får göra det. Enkelheter AB. Nice. Är du taggad? Vad har hänt? Fett taggad. Jag gissar det, får inte säga. Det som har hänt är att jag inte får säga vad som har hänt. Vad hände? Vi får flygplatsen. Nice. Ja, vad hände? De har inte betalat taxin än, så Amir, kolla vilken kung. Farsan betalar. Farsan. Jag är farsan. Det är nice. Nu ska vi hem. Yes. Vi ser det. Vi ser det bästa där. Deep down. Fuck you. Ser du? Här har vi en OG. Mr. Low Key. Så taxin hasslar mig. Vi hade redan betalat för taxin. Och han sa att vi inte hade betalat. Så jag betalade igen. Ser ut som en bankomat. Nej. Gå bara fram och snacka svenska. Du ska snacka med hon snygga. Kom och se om jag är snygga bruden. Fan. Don't you leave me, baby. Och lämna mig. Tänkte gå fram till henne och snacka med henne. Hon lämnar mig. Ska man kolla in i linsen? Vart ska man kolla? Jag tänkte fråga om hennes nummer. Men hon stack. Baby. I like your style. Vad ska jag kolla? Jag fattar inte. Kommentera om ni tycker att jag borde börja vlogga. The club is not the best place to find love, so the boys where I go. Here my friend, take you home real slow. Och vakter kollar på mig just nu, de säger vi kommer döda dig. Nu ska jag dra, fy fan hurra, hej. Bam, där klipp. Det känns som det där visar Joho som nu. Ja. Fast nu ska vi ladda mobilen. Eller samma. Ja, det funkar inte. När det blir så här, då funkar det inte va? Nej. Vad har du gjort då? Men det ska funka. Testa du uttaget, där. Jo, när den inte har en blixt, då funkar det. Så, nej, what the fuck? Det här, det var en blixt. Eller, när det inte är en blixt. Nu laddar alltså den. Nu laddar den. Ja. Är du helt hundra? Nice. Jag är helt hundra. Nice. Okej, bra, gud. Men kan locket vara sådär när man... Ja. Det kan det, jag kör så hela tiden. All right. 2, 1, 2. Hey, this what I love. You can't stop loving. Vilken låt? Vilken låt är det? FTS. One, two. Vart är vi? Vi är på väg att checka in. Ja, Dammar. Kopenhagen. Vad har du att säga? Inte ett skit, för jag har inte vloggat ett shit. Ett jack shit. Ragnar, tja Ragnar. Jag har käftet för fan, snacka inte mig. God damn, sorry den där bruden. Jag ska flytta till Danmark snabbt, ASAP alltså. Shit. Lyssna. Ni kan alltid slida in till min DM. Var inte blyga. Jag finns här.
Den här grabben alltså. Om man är en grabb på 15 bass, rätt lökig. Va? Ja, en lökig grabb. Nej, jag snackar om brudar. Ja, ja. Brudar över 17. Ja. 17 upp, det är bra. Vet jag, 18. Nej, jag är 20. Så du vet, 20-åringen. Ja, ja. Han är inte 20. Fuck you. Han är 98. Jag är inte alls 98. Nej, han är 00. Du är på nu. Han är 07. Han fyller 2. Och på matlaget. Jag tror inte vi ska lägga upp den bloggen, det är barnförbjudet. Kids, don't drink alcohol. Boys, vad gör vi? Äter giflar. Ja, men vad ska vi göra? Vänta på flyget. Och äter giflar. Och äter giflar. Men nu sponsrar du. Alltså är det samma? Alltså... Jaha, helt... Ja, men... Fan. Ja, men jag äter bullar. Vi ska till Stockholm. Ska hem. Jag ska... Ska hem och göra gamingvideo med Snappa. Vi spelar vår, vi spelar, vet du det? This go. Nej, det läskiga spelet. Outlast. Nej. Va? Annat. Slender. Slender. Vi ska spela Slender. Slender, alltså det är fucking 2017, ingen spelar Slender. Ja, men det är ingen, ändå jag vet. Kan du spela FIFA? Nej. Jo, jag spelade mycket förut. Det var skitlänge. Möt mig FIFA. Kör. Ändå bollarna. Ska lyfta snart. Så nice. Ja, det är det.